Goddagens, Niklas är här och välkomna ska ni vara till ett nytt Minecraft-avsnitt här i det trevliga Nether. Det är så underbart här, usch vad det är förfärligt. Nu har jag kört tre stycken sådana här maskiner. Vi tittade väl på en förra gången gissar jag och sen fick jag hjälp av Jakob här att köra två maskiner till och det gick mycket enklare när han hjälpte till faktiskt och sprang och tog lavan och quartz och sånt under tiden. Först så provade jag att köra med, här sen är den första som jag körde och sen så kom den andra här som har blivit lite söndersprängd. Den körde vi 9 block emellan där har jag för mig och sedan så byggde jag faktiskt fel här så att den nästa kom bara 6 block bort så att när den maskinen här, den högrasta av maskinerna kom här i, och sprängde så sprängde den sönder framdelen på den där. Men i vilket fall. Det där fungerade rätt så smidigt så att faktum är att jag började bli lite tilltalad igen att bygga det där. Och Linus hade lovat mig att han skulle hjälpa till att bygga det så vi får se hur det blir med det. Men innan vi gör det så måste vi ta reda på en sak. Om det verkligen är mer effektivt att köra med sån här maskin jämfört med att bara spränga upp med TNT rakt upp och ned. Och en aspekt här som vi kanske skulle fundera på också, det är egentligen, kom vi verkligen tillräckligt högt upp här? För den där maskinen som ska köra här sedan, nu ska vi se här om vi bygger någon enkel sån här maskin som man som ska trycka lite TNT framför sig. Ska vi se om jag lyckas göra detta på snabbt och enkelt här. Sådär. Så ska vi sätta in en sticky piston här. Med lite tur. Jag har för många block på mig känner jag. Och har vi nu sticky piston? Där har vi den. Fick jag tag i hinken istället? Jag har alldeles för mycket saker på mig. Uppenbart. Sådär. Och sedan så ska vi ha en sån där. Vad gjorde jag nu? Varför tog jag inte redstone-blocket? Nu blev jag helt nervös. Det är säkert för att jag såg fullscreen-läget här så är det någonting som blir konstigt. Det är alltid någonting som är fel när jag kör fullscreen-läget. Hatar att köra i det. Vi kan göra så att vi sätter ett glasblock. Nu fick jag väl ett glasblock här. Ja. Inte sådär jag skulle göra. Sen om jag är lite stressad här nu att jag ska bygga rätt här. Vi sätter ett glasblock framför här. Så där har vi en sån vanlig maskin som när man uppdaterar det här block, den här pistonen här så kommer den putta ett steg framåt. Men nu ska vi bygga en sån här vanlig TNT-duplikator här då. Framför och då behöver vi slime och vi behöver göra sådär och så ska vi ner ett block under här. Lyckas vi med detta? Nej, gjorde vi inte. Så. Och det, man kan väl säga som så att det här är det värsta med att bygga de här maskinerna. Det är att man ska upp och ner på det här viset hela tiden. Så, och så ska vi sätta en sådan där och vi ska sätta en TNT där. Och just det. Och man vill inte ha såna där när man bygger. Ja, vad störigt det är. AFK-gubbe har varit tvungen att logga ut honom sen när han loggade in så var alla blazen försvunna där. Så att han är bara uppe i 150 blazes hos sig och vi är flera stycken som är nere och det är därför det föds mobs här. Och detta är jättestörigt. Varför kommer jag inte upp därför? Sådär. Så att det underlättar naturligtvis inte. Sånt här gör ju bara att men det känns extremt jobbigt att bygga de här maskinerna. Man hela tiden blir störd av sånt här trams. Så måste man ner och sätta ett block till här. Och så ska vi upp igen. Kunde nästan ta slängt bort någonting som jag hade på mig tror jag. Men jag gör sällan det. Jag tycker inte om att slänga bort saker.
Så, man är i Minecraft precis som man är i riktiga livet också. Så att, tycker man inte om att slänga bort saker i riktiga livet så tycker man inte om att göra det i Minecraft heller. Sådär. Och så sätter vi på en liten sån där vagn där. Så för säkerhets skull så plockar vi bort de här blocken där. Och då var vi färdiga så långt. Nu ska vi sätta på ett redstone-block där också. Så. Eller det ska vi inte göra än. Hur är det nu? Man ska ju vänta med det tills man måste ladda den första den här maskinen. Sådär. Och så tar vi bort den där. Så. Och nu sätter vi dit den. Så att nu så ska den vara redo här. Så att om jag nu sätter ett melonblock där. Kommer den att tryckas fram ett steg. Och så trillar den ner en TNT och sprängs. Och just det där var jag rädd för då. Då är det så att den explosionen alltså gör att den antänder den TNT:n här uppe också. Så att saken är att de här maskinerna då som jag har kört här nu för att plocka bort netherracken och göra de här tunnlarna då. De kör alltså för högt uppe då. Och kanske kan man köra de två steg lägre. Saken är ju den att man vill ju att det ska sprängas fritt uppe vid också så att det inte sitter några block kvar där uppe. Men som ni ser där så ser det ut som att den netherracken har sprängts rätt så bra uppe bland bedrocken också. Så att jag tror att man skulle nog faktiskt kunna köra de där maskinerna två block längre ner. Eller det är min förhoppning i alla fall. Men i vilket fall så ska vi göra en test. En mycket viktig test. Hallå, det är en sån här... jag kan inte plocka upp den nu. Vad heter den nu? Som man får av gastarna där. Som man gör dryck på. Ja, då får ni skriva i kommentarsfältet. Jag kommer inte ihåg vad den heter. Nu har jag ju sprungit förbi någonstans här. Jag skulle ju upp här. Till höger upp här ska jag upp. Och springa bort. För att jag nämligen förberett en tunnel helt enkelt. Det kändes lite löjligt om jag skulle gå och hacka en ny tunnel här som ni skulle behöva titta på. För att jag spelar gärna in allting i en sekvens här som ni märker då. Så att jag inte behöver klippa så mycket efterhand. Det är bara ifall jag måste transportera mig lång sträcka eller göra något osedvanligt korkat som inte tillför något vettigt som jag kan tänka mig att klippa lite. Så att nu har jag förberett en tunnel här. Men ni får allt säga hur många TNT det handlar om här. Det ska väl vara i storleksordningen 4 stackar plus lite. Så där har vi en stack. Jag vet inte hur mycket som var taget från den här första stacken som jag började på. Men det kan ni ju säkert, om ni kollar på videon här i efterhand så kan ni säkert kontrollera det. Inte för det spelar jättestor roll. Men det är ju från den här mittpunkten på farmen som vi ska ha så ska vi ha 128 block åt varje håll som det inte ska finnas några möjligheter för mobs att födas på helt enkelt. Så att i princip så handlar det om totalt 256 block då alltså som vi ska ha plus lite grann som vi går lite utanför också. Nu är det så att nu skulle man helst haft en gubbe som står där i andra änden. Nu har vi kört slut på de där 4 stackarna. Nu ska vi se här hur långt det är kvar. Har du sagt att det var en bit ändå. Jag tror det gick väl bara ungefär 2 sjunkar utanför men det verkar faktiskt vara betydligt mer. Det är faktiskt 5 stackar här. Och ändå inte framme. Oj, oj, oj då. Det var en överraskning. I vilket fall. Nu är det ju ingen som är på hela området här. Så att vi kommer komma utanför laddade sjunkar här. Och det är inte bra. Så att jag skulle behövt en spelare till här. Nu har ju AFK-gubben lite upptagen då va. Med de där blazen. Som numera är närmare. Nej, de börjar fyllas upp där. Och ett ghostblock här någonstans också. Där hade vi den.
Men vi kanske ska göra så ändå att vi tar och flyttar hit AFK-gubbe helt enkelt. Så får vi stå ut med att vi får lite mobs här under tiden. Men att, så att vi har saker och ting inladdade. Så att låt mig springa tillbaka och hämta AFK-gubbe så ska vi så att vi kan springa alltihopa på ett bräde. Varför går det en gång här för tro? Så där ja, då har vi AFK-gubbe på plats. Nu hör jag att nu föds du mobs här då. Så då får vi ta och skydda honom lite grann det här så. Bland inte världens säkraste ställe, men whoops, nu hade vi musen utanför för att jag kör full screen så mycket jag hatar. Så jag gör sådär. Nu står AFK-gubbe där, ja. Så nu ska vi springa bort här i andra änden. Det var ju 5 stackar bort nästan. Fast jag ställde inte honom ända längst borta då. Men syftet är i alla fall att vi måste ha alla tjunkarna inladdade där. Så att när TNT nu börjar springa så alla de fram 5 stackarna. Nästan på en och samma gång då va. Där är förvisso en rätt så bra fördröjning där. Så att det kommer ta en drygt 10 sekunder totalt tror jag. Men det är i alla fall viktigt att för att annars så kan det, de där explosionerna sluta på ett oönskat sätt då helt enkelt. Och det blir så himla jobbigt och reda ut sedan. Man vill att det ska springas allt på en gång nämligen. Det blir tillräckligt jobbigt ändå kan jag meddela. För att jag nämligen testat detta på testservern tidigare. Så nu ska vi se här. Tillbaka till igen. De här cementblocken här, de gula nu som ni ser där, använde jag ju från början för att markera ut från där vi sprang där borta från den tunneln så skulle det vara 128 block hitåt och det markerade ut där initialt har jag för mig. Det var flera månader sedan jag började på detta projekt så jag kommer nästan inte ihåg detaljerna. Jaha, då har jag en kuggfråga till här nu då. Nu ska vi se här, sätter vi ner ett block här så vi kan springa undan här så vi får lite marginal. Om jag startar explosionen här nu med en tändare som jag inte har på mig ändå. Men om jag hade startat med en tändare är det någon skillnad jämfört med om jag startar med ett redstoneblock? Kan ni svara på kommentarsfältet om ni känner för detta? Så ska vi se här. Och en jättenackdel nu här då med vi får dem på oss och vi ska ha hinkar där. Så att springa på det här viset är ju helt klart att man får så himla mycket lava som rinner överallt här. Och att plocka lavan här mitt uppe i luften, det finns egentligen bara ett bra sätt och det är ju att använda hinkar här. Sen den där hinkarna kan man ta och slänga faktiskt för det är så. Nu ser jag här, jag har fullt inventorien då så att de far iväg automatiskt. Så att det är bara slöseri på järn. Men det är så himla jobbigt om man skulle behöva sätta upp alla de där blocken här för att komma åt hela tiden. Oj, nu trillar jag in i lavan här också. Bitit mig i kinden känner jag också. Det var ju lagom skönt. Så. Som ni undrar varför jag pratar konstigt emellan och så beror det på att jag sitter och biter mig i kinden när jag pratar. Det är ju helt. Det är så himla störigt när man bitit sig en gång i kinden så, visst, så händer det flera gånger sen när man sitter och äter och sådär, men när man gjort det där tillräckligt många gånger sen så börjar det bli att det blir så svullet så att man sitter och gör det även när man pratar också. Det är ohyggligt irriterande. Sådär. Men så här är det sättet i alla fall att plocka bort den här eländiga lavan. Om man tur så kan, når man då även om man hoppar så här. Så slipper man sätta ut alla blocken då som sagt för att lyckas sätta ett block precis på det där lava-källblocket. Så nu fick vi en fin tunnel här då. Som blev, det var ju ganska enkelt att göra så att säga. Det är rätt så enkelt att gräva den där tunneln och sen så gör det åt 5 stackar och sen så jag har...
Hur tätt behöver man nu sätta de här? Jag tror det är i storleksordningen 10 emellan. Så att man får väl räkna på det där helt enkelt. Men som ni märker på vissa ställen så är det jättedjupt och på vissa är det inte alls djupt. Så att, nu sökte musen utanför fönstret igen. Så att, ja, hur konstigt det där ser ut. Så att om det är bättre att köra med de där maskinerna eller om det är lättare att springa så här med TNT. Ja, jag låter det vara osagt. Det här är ju, går ju supersnabbt då, så att jag lutar ju nästan att det här kan vara en bra metod trots allt. Att plocka den här lavan och så, då får man göra oavsett vilket, så att yes, men jag tror det får vara allt för idag han, och jag tror jag ska göra så helt enkelt att jag och Linus här sätter oss och bygger några fler sådana flygmaskiner och så provar vi lite till med det och sen så provar vi att springa med lite TNT. Jag tänkte man måste prova sig fram helt enkelt. Lite för att det är skoj och lite för att lära sig. Nu har jag min mus utanför fönstret igen och det är jättestörigt. Som sagt, för att man, annars så lär man sig inget och man vet ju ingenting för man har provat helt enkelt. Man kan ju titta på andra, hur andra har gjort på YouTube naturligtvis, men som ni gör. Titta här och lär av mina misstag. Det är jättepraktiskt. Ni ser, det blir en rätt bra tunnel här. Ha det bra i alla fall. Så ses vi väl snart igen, hoppas jag. Hej då!